känns bra. Fortsätt träna hårt och så vinner vi nu mot Mjällby sist. Så det är bara att fortsätta på det spåret och höja oss ännu mer. En tuff match där vi dock kommer från en vinst och de från ett tajt spelschema. Så det ska bli en rolig match och en intensiv och tuff match. Nej, men de har väl ett bra lag på alla positioner och spela snabb fotboll, men gör vårt jobb och inte låter dem hålla i bollen, så tror jag vi kommer härifrån med 3 poäng. Vi vet om att vi har haft lite sämre resultat mot dem kanske nu och är dags att vinna nu imorgon mot dem. Sammanspelat lag, vet exakt vad de ska göra och har väl fått behålla stommen från förra året, om inte alla. Så att de är ett väldigt bra lag, men vi vet om att vi också är ett väldigt bra lag, så att vi behöver komma upp på en bra nivå och försöka ta 3 poäng. Vi vet om att det är en helt annan matchbild där nere och här hemma är vi väldigt starka med våra supportrar, så att det är 2 olika matcher som man upplever, men vi vet om att vi är starka här hemma. Ja, det är tätt matchande, men man är van med det från förra året, så att det gäller att ta hand om den och rensa skallen och sen så komma upp imorgon och försöka prestera. Jag har väl känts blandat och gett, tycker jag själv. Varit bra i vissa matcher och kanske lite svagare i andra, men känns som att man orkar spela mer och vi har väl spelat på ett annat sätt på mittfältet och då har man fått visa andra styrkor som man kanske inte gör vanligtvis, men det har väl känts helt okej och vill väl fortsätta trumma upp det själv. Ja, det är spännande, inspirerande vecka här, både först med Häcken och sen AIK, så att det ska bli väldigt spännande och roligt. Ja, vi har en massa skickliga spelare och så har de dessutom en skicklig tränarstab, så ja, de har mycket på plats. Har många verktyg och kan anfalla på väldigt bra kontringslag, men också kan kombinera och göra mål på fasta och så vidare. Så det är mycket att hålla reda på. Vi är ju starka här hemma, så att det kommer bli jobbigare för dem här än vad det var borta. Det hoppas jag verkligen. Det kommer vara som det har varit. Alltså, vi slåss om att ha bollen och få kontroll på matchen. Det gäller ju. Jag har inte gjort första målet på väldigt länge på Häcken. Vann väl borta i somras där när det var tufft i Europa. Då gjorde de även då första målet, så att, och då är det jobbigt för dem. Det är svårt att ösa på för mycket för de har en enorm speed där framme. Så att, ja, vi är inga resor och vi är väldigt bra på vår hemmaplan, så att, där har vi ingenting att skylla på alls. Utan, däremot ska vi verkligen använda oss av att vi är här. Alla segrar är otroligt viktiga. Har du förlorat derby så är det kanske ännu viktigare att kunna stå tillbaka snabbt. Så att, segrar är det som bygger och det är det som ger hopp och tro, och det är därför vi finns till här. Vi ska vinna fotbollsmatcher, så det är oerhört viktigt.